Så, jag har varit och handlat lite idag. Det var alltså här kocken här på Mios rea. Hon ska stå i Frejsans rum. Ja. Och klockan är då 5. Vi gick upp i typ 12. Sen har vi bara varit iväg och handlat och grejat. Sen på vad heter det, Hemtex, så köpte jag den här. Med prickig på baksidan. Jag tror att den kostar 129, tror jag. Ja, och den var på 30% extra, så typ 100 spänn betalade jag för den. Och sen så köpte jag en sån här. Den var inte på rea, men den var jättefin. Korgen som ska jag fångas upp. Och sen på vad heter det? Så jag köpte jag de här. Extra folsyre och vitamin D. För att jag har haft brist på det. Istället för att ta en ny en vitamin D-tablett också. Sen har vi den här. En napp som lyser i mörkret. Jag har en till sån mininapp som vi har tappat bort. Sen köpte jag de som är lite större. 2 stycken också. Som är, ja, de har samma liksom napp inuti. Så jag hoppas att de här kommer duga till fröken. Sen har jag fått massa kläder som jag ska gå igenom här nu. Och hon sitter där. Just det, sen har jag köpt en matta också. Kul. Jag är med. Vad gör Frejsan då? Va? Vad gör Frejsan då? Han tyckte det här var hemskt. Du polisen åkte dit. Sova, sova, så går på vi.
Nu har de här gått till rom. Sovande och går på vida havet. Sovande havet svinner. Jag har sovit hela dagen. Klockan är 4. Och vi somnade ju typ... Jag gick upp strax innan 7 i sängen. Hon vägrade sova. Hon somnade till slut vid typ 9:30. Sen vaknade jag till vid 2. Gick ner och åt. Ja, sen har hon fått ligga och sova. Men nu fick jag väcka henne, så nu är hon lite sur där borta. Ja, jag ska sätta mig och titta på YouTube och liksom försöka komma igång. Jag är sjukt trött och sliten. Men ja, vad gör man inte? Då ska jag sätta mig här och redigera lite sen och så. Ska du säga god morgon? Har du sovit hela dagen? Har du sovit hela dagen? Nu kommer det en liten mys. Nu kommer det en liten mys. Nu kommer det en liten mys. Det är det roligaste. Nu kommer det en liten mys. God morgon, klockan är 4:15. Freja har alltså sovit ett helt dygn. Ja, men typ 22 timmar eller någonting. Så och hon ligger och är lite glad där nu, så förhoppningsvis så kan jag få ordning på dygnsrytmen. Och jag vet att jag inte skulle få öppna saker när jag pratar. Och det enda som är att jag fick sova lite igår kväll utav Fredrik, för att jag var så himla trött. Och tyvärr då så sov jag kanske lite för mycket. Så jag har typ inte sovit någonting. Men hon har sovit. Så jag har typ bara legat och... Jag försöker inte legat med telefonen, det säger man. Jag har försökt att inte ha telefonen uppe nu när jag har inte kunnat sova. Men det är svårt. Det funkar ju liksom en stund och sen så vill man ju kika och så. Ja. Men jag försökte liksom bara slappna av och ligga och vila liksom. Även om jag inte har kunnat sova så kan man ändå ligga och vila.
Men jag vet, som sagt så vet inte jag hur mycket jag filmar igår. För idag är det alltså lördag morgon. Klockan är 4:15. Jag har varit vaken en stund. Vi har bytt blöja. Alva har ut och kissat. Jag har kissat. Nej, men det är typ det vi har gjort. Jag vet inte alls vad det var jag filmade igår. För som sagt. Eller Fredrik åkte igår, så låg vi i sängen. Och där gick inte vi upp förrän jag var nere och åt lunch. Och då åt jag lunch. Hon låg fortfarande kvar uppe i sängen och sov. Och jag fick äta lunch själv då. Där nere. Så sjukt god granola. God morgon, Frisan. Åh, herregud. Jag är trött och in i bänken. Freja vaknar vid 4 och vill gå upp. Hon har ätit, men hon vill nog vakna en stund, så att jag ska äta frukost, tänkte jag. Hej, älsklingar. Alltså den här helgen, den har gått för fort och vi har inte gjort ett smack. Alltså jag har ju sovit. Jag vet inte, jag mådde svindåligt förut, så att jag fick gå och lägga mig och sova några timmar vid typ lunch. Fram till typ 4, nu är klockan 20:10. Och jag har börjat med min bullet journal, så att jag är klar med de första sidorna. Jag ska börja göra en översikt över året. Och sen ska jag göra veckorna för januari. Så det är lite kvar. Men jag tänker jag får nog göra det imorgon. För nu klockan är för mycket. Och vi väntar på att svarten. Den här lilla grisen ska få åka hem. Hon ska komma hämta honom snart. Och sen så Freja ska börja äta, för mina bröst håller på att springa. Ja, så det är inte så mycket mer som händer här idag i söndagen. Så jag tänker vi säger som så här, att ni får ha en bra dag när ni vaknar. Ni får ha en fortsatt bra dag. Så glöm inte att likea, prenumerera och kommentera. Hej då!